har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Och då har de cirka 100 meter kvar. De är iväg i kvällens nionde lopp. Det börjar med galopp för 4 Light My Dreams till täten. 3 Magica The Hex. De tar hand om täten, följt av nummer 2 BV Warlock. Vi har 7 Princess Orlando där bakom i andra spår. Kvar ute i spåren, det blev nummer 5 Kashmir Love. På gång via spåren nu, nummer 11 Cute Life, samtidigt som 7 Princess Orlando. Tar hand om täten ut på den första långsidan. Fram via spåren 11 Cute Life, längre ner i spåren även nummer 5 Kashmir Love. I andra spår finns 8 Cobra Launcher. 500 meters passering, halvvarvet på kilometertiden 1:17. 3 på innerspår, 2 BV Warlock. Längre ner invändigt nummer 1 Utelek, i andra spår 9 Axelia. Följt av 12 Blackspot Madeja, 10 Krut Knut. Längre ner även nummer 4 Light My Dreams och 6 Lex Alme. 7 Princess Orlando. Där framme i täten, längden till nummer 5 Kashmir Love som är snett på yttern. Andra ytter för 11 Cute Life. Ryggledaren nummer 3, Magica The Hex. 7 Princess Orlando är det som anför när vi kommer upp för att passera 1000 meter. Dit kommer vi på tiden 1:19. Leder med 5 Kashmir Love på utsidan. Det bakom 11 Cute Life, 3 Magica The Hex. I andra spår följer 8 Cobra Launcher och nummer 9 Axelia. Nummer 7 Princess Orlando leder med nummer 5 Kashmir Love där på utsidan. De här två har lämnat de övriga en aning när vi ska ut på den bort till långsidan. Med som tredje 11 Cute Life. Längre ner även nummer 3 Magica The Hex. Men det är bra fart framme nu när nummer 7 Princess Orlando tar emot 5 Kashmir Love. 3 Magica The Hex provar att arbeta sig tillbaka där bakom invändigt. I andra spår finns 11 Cute Life, 8 Cobra Launcher. In i sista sväng. De har duellerat här på den bortre långsidan alltjämt där framme. Sida vid sida med nummer 7 Princess Orlando och nummer 5 Kashmir Love. 11 Cute Life suger sig lite närmare. Är på väg att närma sig tätt duon här när upploppet strax återstår. 7 Princess Orlando där framme alltjämt med längden till nummer 5 Kashmir Love som provar ytterligare en gång. 7 Princess Orlando, 5 Kashmir Love följer det bakom men kan väl inte gå i närkamp. Det blir Hermin. 7 Princess Orlando.
Härligt. Kjell Hermin, våran hemmatränare. Ställer på den här sidan, Kjell. Det är den bästa idén, för då får du nämligen se loppet i repris här. Ja, det är trevligt. Ja, det är kul. Framförallt om man har vunnit sig. Ja, just det. Du, grattis. Vilken fin prestation. Ja, hon är bra den här tjejen. Vad är det som gör att hon har, om man i alla fall tittar i raden, har galopperat så mycket, tror du? Hon klarar inte av spår 1 och 2. Hon är så stor så hon lägger huvudet över vingen när hon kommer fram. Och så blir det passgång och lite strul. Det är så? Ja, så nu när jag haft bakspår, ja, då blev jag påkörd av Tom Eriksson. Men sist på Åland hade jag långt spår ut och sen nu hade jag 7:e spår, va? Alla andra jublar ju när de får spår 1 och 2. Ja, får ta bort det. Ja, jag menar det. Ja, exakt. Men du, vad säger du om prestationen här idag då? För det var ju liksom ingen snack det här. Nej, hon var bra. Det visste jag att hon var, bara hon skulle gå felfritt. Det trodde jag. Och det är det här killesälen. Är det startmomentet? Är det lugnt sen eller? Ja, sen är det lugnt. Hon är travsäker, men det är liksom när du ska upp till bilen som det är stressigt. Du, hur ser det ut nu då, Kjell, i stallet och sådär? Det är trevligt att ses i vinnarkirken, tycker jag. Ja, det är enda häst jag har. Det är det? Ja. Då kan du lägga ner lite mer energi på den här. Ja, precis. Behövs eller? Nej. Hon klarar sig bra. Hon gjorde det idag också. Vilken härlig duell ni bjöd på också i det här i loppet idag. Jag kör lite tidigt. Jag tänkte att han har bråttom där ute. Men, ja. Sa du det till han? Nej, jag sa ingenting. Det är lika bra att vara tyst. Ja. Ja, det är bra. Du visade i alla fall vilken som var bäst. Stort grattis till er. Bra, tack. Till Kjell Hermin som vinner med fina Princess Orlando. Segerdefilering får vi av Princess Orlando och Kjell Hermin.